Det här är en film om presens particip. Presens particip är verb som vi använder som adjektiv, eller vi använder dem ofta som adjektiv. Exempel, läsande, skrattande och troende är presens particip, men som används som adjektiv. En läsande pojke, det är alltså en pojke som läser. En skrattande kvinna är en kvinna som skrattar. Och en troende man är en man som tror på till exempel Gud. För att bilda presens particip kan du tänka på hur verbet ser ut i infinitiv. Om verbet slutar på vokalen a i infinitiv, till exempel läsa, då lägger du till nde, läsande. Om verbet slutar på någon annan vokal, som till exempel o, som i tro, så lägger du till ende, ende, troende. Presens particip böjs inte, utan det ser likadant ut om det är en eller ett eller plural. Till exempel en lekande pojke, ett lekande barn, två lekande pojkar. En troende man, ett troende barn eller många troende män. Här kommer några exempel. En arbetande kvinna är en kvinna som arbetar. Arbetande är alltså ett presens particip. En arbetande kvinna. En sovande hund är en hund som sover. Ett väder som växlar mycket, vad kan man kalla det? Alltså om det är sol och sen regn och så blir det sol och regn igen till exempel. Då kan man kalla det ett växlande väder eller omväxlande väder. En kund som betalar är en betalande kund. Ett par som grälar, alltså bråkar, argumenterar. Ett par som grälar är ett grälande par. Jag hör ett ljud som stör mig. Hur ska man göra om stör till presens particip? Det blir så här. Jag hör ett störande ljud. Människor som går kallas gående. Det slutar på å i infinitiv och då lägger man till ände. Sen finns det presens particip som man kan bilda genom att man tar verbet och ett adverb eller ett objekt, ett substantiv eller någonting. Och sätter ihop dem. Till exempel som en diskmaskin som går tyst är en tystgående diskmaskin. Då lägger man ihop både tyst och går och får tystgående diskmaskin. Alltså den låter inte mycket, den låter mycket lite. Och samma med ett djur som äter kött. Det är ett köttätande djur. Så för att bilda presens particip så kan du tänka på, slutar verbet på vokalen a i infinitiv, lägg då bara till nde så får du presens particip. Och slutar det på någon annan vokal så lägger du till ende. Lycka till!